morgon! Vad rädd ni var! Klockan är kvart över, nej hon är halv elva och det är tisdag. Och jag ska gå ut med mina hundar. Åh, jag har tappat mobilen! Oh my god! Ska jag gå och kissa? Jag kom då! Det ville de. Så jag måste skynda mig med det för jag måste nämligen fara typ så här 20 i. Hon är halv nu så jag känner att jag har lite bråttom. Jag har nämligen tid hos, vad heter det? Ungdomsmottagningen klockan 11 och det är för att, ja det är ingen fara, men det är bara att jag har så himla mycket mensvärk så jag ska se vad man kan göra åt det, för det är så himla mycket jag provat som inte har riktigt funkat, så jag vill se om de kan göra någonting åt det. Men nu ska jag gå ut med hundarna, sen far jag, så vi hörs senare. Så nu är vi klara där och det gick bra, det gick ganska fort, så klockan är typ kvart över elva nu, så vi ska fara tillbaka till skolan och äta fiskpinnar. Godaste, typ bästa skolmaten på hela skolan. Ja, då kan vi lägga tillbaka den här pengapåsen då. Visste inte att man kunde betala med kort på parkeringsautomater. Är lite efter då, eller? Okej, fy fan vilken ovärd dag. Vi kom hit till skolan för att vi skulle ha svenska. Tror ni vi har svenska? Nej, för att vår lärare är sjuk. Så kom en lärare och släppte in oss och bara, ni kan jobba med UF-företag. Och vi bara, ja, då får vi hem och göra det. Så nu är vi på väg hem. Vart ställer jag den? Där. Ja, så nu får vi hem och jobba istället. Nu ska vi göra en iscappuccino, islatte, vad man nu vill kalla det. Du får vara med. Och nu ska jag visa hur man gör det, men jag har redan gjort en video på det här. Och det är min video, så här, after school snacks tror jag den heter. Då visar jag hur man gör den här, men jag ska visa i vloggen ändå för den är jättegod. Okej, då tar man en kopp kaffe och kaffe är typ hit upp och ganska stark kaffe vill man ha. Så tar man mjölk och jag har bara lätt mjölk, men helst vill man ha mellanmjölk eller grön mjölk. Ja, men två koppar sådana till det här strecket alltså. Så tar man lite is. Som is. Har jag en stor kopp is. Oops. En smidig en. Så ska man alltid socker. Sen tar man typ bara en liten skvätt med grädde om man vill. Det vill jag för då blir det så här tjockare konsistens och sådär. Eller vi vill det. Alltså Romina, tror att jag är ensam om du inte är med i bilden. Hej allihopa! Då tar man typ en tredjedels... Nej, typ en fjärdedels kopp socker. Ja, en fjärdedels. Hallå, vart är det typ personen? Spänn. Är det den där? Instagram. Och sen är det bara att blanda! Nu är det bra med dig. Så nu har jag fått fin och tjock konsistens. Och bara hälla upp ett glas och njuta. I'm such a dork. Gotta get it. Okej. Skål. Här. Små skål. Ganska söt idag. Vad tycker du? Var det för mycket kaffe? Jag gillar inte det. Brandy och herr Morris. Alltså hörni, vilken jävla throwback. Alltså Brandy och herr Morris, så jävla bra. Åh, Kim P. Titta. Nej, om du vill ha med mig. Jag måste deras natt så grön. Det är jättegott. Att du gjorde. Åh, rasten! Jag älskar det här. Det här var verkligen vårt favoritprogram. Kolla om det är min kiksvarbror. Sa du vad? Trevlig nog, Jerry. Det var
gillade jag inte också. Ja. Ankepytte. Åh, Sunesvärd. Det här såg vi typ ett år sedan på skolan, minns jag. Ja, det var kul. Eller jag gjorde det i alla fall. Ja, typ. Här står jag med en häst. Han var jättehinn. Kolla, jag har en häst här. Jag har en häst. Nu följer jag med Ramina på stallet. Här står jag med en häst. Jag är egentligen rädd för hästar. Så jag känner mig ganska modig som jag här. Okej, nu måste jag fara för jag ska skjutsa mina föräldrar till hockeyn. Och så Ramina bara, jag bara, kan du visa mig ut härifrån? För jag vet inte. Och hon bara, ja men du går bara ut och så går du höger. Jag bara, okej. Okay. Och jag tror jag gick fel ut. Så jag vet inte riktigt vart jag är. Men ja, där är min bil. Okej, okay, jag har hittat det. De bara, du klarar det, vi tror på det. Jag bara, okej, okay, så hittar jag. Men nu hittar jag. Nu har jag varit hemma en stund. För jag får hem och bara chilla lite. Måla ena handen på naglarna. Grönt nagellack, höstigt, fint. Och sen sa jag till Ramina, bara, ja men Ska jag hämta dig från ridningen och sen kan du följa med mig på en affär? Hon bara, ah, okej, okay, visst. Så ringde Josse och bara, kan jag följa med? Jag bara, ah, visst. Och sen får vi på MM och så hade de ett öppet. Så vi bara, ah. Så får vi till Lidl istället. För jag skulle leta efter Halloween-grejer. Men de hade inga på Lidl heller. Så det blev inget av det. Men då får vi hem till Ramina en stund. Och var där typ så här 20 minuter. Tills mamma och pappa ringde och ville ha hämtning. Så jag just hämtade dem och nu är jag hemma igen. Jag ska bara se på Paradise Hotel nu och så får vi väl se om jag flikar in med någonting efter det. Så, ja. Hejdå.